Då är det karavandags igen och med poliseskort. Jag har GPS med sig ifall vi blir av med dem. Jag funderar, ska vi ta baklänges först och sen framlänges? Ja, kom igen. Indiana. Det är som en bild på den bilen. Roligt. Kul kille. Han sitter och tittar på det vackra irländska landskapet. Vad gör han? Jo, han sitter och trynar. Ja, jag får inte bankaffärer sent i morse. Ja, det gjorde du i och för sig. Nu är vi på väg till Bushmill Distillery. Mycket trevligt. Det är lite ställe i absolut norra Nordirland. När de kommer till kusten där så tror jag nästa landmassa är antingen Grönland eller Kanada. Det är långt. Så vi har en 27 minuter kvar. 29 kilometer. Ligger och puttrar i en enda jättekarvan. Det är riktigt vackert. High performance Jap engines. High performance Jap. Ska du trimma den? High performance 100 kubikare. Nej, det här tar inte in hur man ska trimma den. Fullflödes avgassystem, portade. Ja, fan jag har det. Högkompressionskolv. Den är många. Ja, jag får hitta på någonting kul på den. Det är bra ett användningsområde till den också. Jag tycker du ska ta upp in den i en hårfärg. Så kan Lisa ha en bensindriven hårfärg. Värmer är ju gratis. Ja, jag tänkte egentligen som startgenerator. Startgenerator till vad då? Jag måste naturligtvis köpa en traktor. Det är fast som att du har MC-kort. Jag köper först ett MC-stöd. Ja, men om jag har ett MC-stöd så måste jag ha ett MC-kort. Eller en MC. Jag köper en MC också. Ja, men det är bra. Man blir lite trött när man står och pratar bilar fram till 2. Vi pratade med en irländare som har byggt 4 säten.
Vilken kille. Och vilket projekt jag bara älskar. Jag tycker det är magi. Ja, inuti kille. Ja, det är en offensiv approach också. Alltså plockat ner en DeLorean, delat ramen. Så framdelen av ramen kommer från en DeLorean. Och bakdelen och baksäten och säten och allting, motor, kommer alltså från en kraschad Renault Alpine. Så han har alltså svetsat ihop de två ramarna för att få plats där bak och flytta bak motorn. Så motorn sitter alltså 2 tum längre bak än den. Så han kan ta några ljuddämpare längst bak. De ljuddämparna måste ligga på sidan. Det är inte plats. Så sa han att hur gör du med hjulen då? Därför att Alpinans bakvagn har den fördelen att det är double wishbone på den. För att det jag inte kunde begripa när jag tittade in, det är vad han har gjort av sig de här trailing arms som jag har gör. De är ju fästa ungefär där vi sitter. Väldigt långt fram. Och rör sig rätt mycket. Men det fanns inte utrymme för de här bil. Men då har alltså Alpina double wishbone där bak, så att den behöver inte det. Det är därför du kan ha baksäte i den. Och flyttat bak allting. Så jag har flyttat bakrutan 30 cm bak. Och tagit Alpinans bakruta också. Och lyckats bygga upp det här i glasfiber. Fantastiskt byggt. Det är helt underbart galen nu. Ja, det var bra. Lite el kvar innan det var kördugget. Ja. Ja, det var ett bra kvar. Du sa det. Ja, jag ett dag och natt med. Ja. Lite tråkigt på den här. Det var precis som det gick där. Man hade inte flyttat bak på framsätet. Framsätet är där de brukar vara. Alltså man upplever det nog som att de är framflyttade, men det är de inte. Jag förstår varför den irländska nationalfärgen är grönt. För hela är just grönt. Ingen sol som bränner bort gräset och massvis med vatten. Jag ska fixa min lista här för den ligger fel, så det drar liksom kallt. Mitt ben är helt kallt nu. Ja, drar det lite kallt. Ja, det drar kallt på mig. Det är jättekallt på benet. Så passformen är... Jag tycker det kan vi gärna när jag får köra. Tack så mycket. Det lär ju vara så det blir också. Ja, du får köra nu direkt efter för att jag ska dricka whisky. Men jag tänkte dricka whisky. Men det tyckte jag. Vi ska till ett destilleri. Ja. Då ringer bevisen. Håkan Axelsson, det här är till dig. Nu kör vi in i Bushmill. Sug på den du. Aha, just det. Den skulle bussen komma och hämta oss. Och ta oss bort till destilleriet. Jag skulle inte kunna tänka mig att gå. Jag har inte rört oss mycket. Nej, Jag har till och med börjat åka hissen upp i parkeringsskapet. Vilket för fan. Är det någon där bakom som kallar sig? Typ Reine. Nej. Nämen. Bushmilken.
Det är där du satt stäven ner. Det vill säga, du ska gasa upp till 60. Kommer det för långt bort nu? Jo. Varför kom du så långt bak? Nej. På bältet, för annars kommer barnen och klaga på mig. Det är någon som sett regna på länge. Distillery. Står det där. Ja. Ja, där ser man oss. Okej, nu blev det lite, vi rustade oss för att åka till Giants Causeway, men bussen var full så vi kom aldrig med. Men under tiden så hann vi dra på oss flisarna och sen kom solen och nu är vi inne i bilen. Okay. Ja, sen var varmt det blev alltså. Correction, min flis ligger där bak. Du hann kvar av den också. Ja, för det är men jag hade sånt jobb med reportern från irländska BBC. Ja, jättefräck. Nej. Gatorna har blivit smalare. Ja, de är inte jättebreda. Nej. Dina parkerade där eller? Parkerade han i rondellen eller vad gjorde han? Och där har vi en reine. Jag tror det är in här. Ja, det verkar så. Old Bushmill Distillery Company Limited. Smile, you're on camera. Everybody satisfied? Yes. I need some bottles. With me back. Need some bottles. Yeah.
Det var helt slut. Men vi ska ta en bild här. Nordirländska kust. Så jag tänker inte göra någon... Jag får en snipa grejer. Det är satan kul. Jag är säkert jätteuppskattad den. GPS tycker att det är 95 och det kan inte vara. Ingen kan vara så vansinnigt. Och det är inspirerande körning här. De här vägarna är ju inte världens bästa. Just det. Du fick inte köra upp mot som helst på testbanan så att vi hittat en ny. Det är lite mer italiensk stil men... Ja, men jag kan säga att testbanan var i bättre skick än den här vägen. Tack faktiskt. Ja, här var det hur jämnt som helst. Ja, det är helt ny väg. Åh, nej. Ser ju inte den här vägen. Nej. Nu ser man det. Invisible. Det ser ut att vara någons infart. Oh, shit me! Så att det var Defender-väg där. Det här var man en Land Rover till, inte en DeLorean. Kolla träden du. Wow. Det måste stanna var som helst. Intressanta vägar vår lilla GPS har hittat. Ja, jag har den. Slutar du dig fram samtidigt. Där ska jag. Oj. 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 Kanske ska bromsa upp. Nej, det var de skruvskallarna. Det är ingen rost på dem längre. GPS har hittat en form av genväg överallt förbi alla andra vägar. Så de normala hade kört här. Men inte vi inte. Vi tar den vägen som förbinder alla, som folk liksom undviker. De lokala undviker säkert. Det är så jävla dåligt. Ja, men så ännu mindre. Jeez.
alldeles... De ska upp där också. Ja. Det ser så brädigt jämnt. Men jag ser inte dem där. Nej. Så att... Man kan köra så långsammare. Jag säger fortfarande 95. Det är bara jag vill säga Jättebra. 95. Det var fan det. Linan. Det kan inte ha varit långt ifrån. Vilken jävla väg. Det där var den sämsta vägen jag har kört på den här bilen. Här är en mack. Nu ska vi köpa lite olja. Man har faktiskt tagit lite olja på vägen. Den är nere på minimum. Och lite inspirerad körning på det lär ju inte minska oljeförbrukningen. Nej, verkligen. Vad är det? Nej. En. Det är helt skjutat. Det är klart. Nytt strandhugg i verkligheten. Jag vaknar nu. Var det därför du vaknade? Oj, min öl. Hör du? Oj, min öl. Din öl? Oj, min öl. Suttit här och sovit i 2 timmar. Först han säger
Åh, vad söt hon är. Det andra... Jag får bara jobba hårt hela tiden. Och bara sovit. Ja. Det gick inte att förstå. Dublin Ports. Ja, okej, det satsar vi på det 12 eller så här. Tulltunnel. Igen. Drive with care. 400 kilometer. Det var en ljustunnel. Skriver de kilometer i timmen här plötsligt. Okej. Det stod 80 där. Det kan ju fan inte vara 80 miles per hour i den här tunneln. Det är för fan 130 knutar. Om det är kortslutning så slocknar den här bilen. Nu jobbar den. 5-mans växel. Det är uppförsbacke. Här måste ett plantör som bara hittar rätt. Lite stort. Ta en sån med en människa. Ja. Det är redan inte ute på. Hur mycket vill du ha? Hur mycket vill du ha? Det tror jag stod innan tunneln. Close. Hello. How much is it? €3. Euro. And yeah. Men Pounds? nu kör de med euro också. Okay. Thank you. €3. Terminal 3. Står rör för det grönt. Moron! Där var det. Nej. Det var en del. Det var ingen korsning. Terminal. Revolver. Här borta var mot svängen så. Det behöver inte rätt. Ja, men du vet den skylten där är jag jävligt osäker på den alltså. Men det gäller bara för högstyrda bilar. Alltså just den skylten är jag jävligt osäker på. Det gick ju jättebra. Så det är helt okej om de transporterar oss på detta. Ja, vi är faktiskt på väg uppåt. Så. Nu gör vi ett nytt försök. Åh, jag prickade! Just det, den vägrutan. Tack för varningen. Vi har plattat till den här bilen på undersidan tillräckligt då. Passenger check-in. Visitors car check-in. Passenger car check-in var där. Där är lastbil. Passenger, va? Okej, vi har ju redan gjort bort oss. Yeah. Hello. Hello. Liverpool. Yeah. Yep. What's the name? Anders Brandt. Sorry? Anders Anders. Brandt. Brandt. Yes. Right. See the hood there? Yeah. Yeah. Go up to the hood there. Excellent. Just there. Yep. Behind you, okay? And I'll be out here in 1 second. All right? Thank you. Okay. Nu kör över. Inga betongsaker. Där står det, jag läser där passenger. Okej. Det är inte vi är ju bil. Ja. Först tror jag går igenom och står det var några elaka staket. Ja, fy fan du.
Vi skulle vänta. Det verkar vara så att vi åtminstone hamnat på rätt ställe. Det finns rätt mycket färger i den här stan att välja på nämligen. Så att, vi hade en liten utredning igår kväll. Och vilken det var. Vi hade ingen adress i färjan. Vi hade ett bokningsnummer. Det är svårt att googla på det. Ja, det var det du sa. Ja, han hade namnet så jag vet inte om vi behöver bokningsnumret. Nej. Det är deras... Ja, souvenirs. Ja, då är vi uppe i 254,6 mil totalt. Oj, det är bara 150 kvar. Fräckt. Och så har vi till dem. Ja. Nej, så jag hade lite att ta igen. Jag är ju så social så... Jo, då har vi väl båda antar jag. Det är det. Kan det vara vår båt som det? Vi ska få hytt den här gången. Vi ska sova på båten. Hipp. Men det behöver inte jag. Jag kan fortsätta vara social här. Så jag har ju sovit. Ja, det har jag sovit ju. Jo, det vet vi. Ja, så vi tar en lilla lättare man. Nämen. Får vi lyfta igen. Då blir det faktiskt där. Men Då är jag faktiskt rätt. Fan, jag är rätt stolt. Shit, jag får inte hela gasfri. Vänta. Yeah, sorry, what's the name again? Brant. Grant. Yes. Grant. You want the reference number? No, No. no, I'm just checking, make sure who you are. Yeah. You haven't got anything handy, passport, anything to look over. I certainly do. We do. Here you go. Yeah, is that you on a good day? No, not really. No. I look like a prisoner. No, say nothing. Oh, she was bad. Yeah. Alright. Now, the girl is due for 7:30. Okay? She's not here yet. You have you pay it outstanding, you're not owed anything. You don't owe anything. No. I'm gonna let you down. It's just that when I do let you down, you can't come back out. Okay? Okay. Right, now they are loading early, so it's best you're here now, stay here. Yeah. There's vending machines, toilets and things like that down. Oh, that's excellent. Okay? Yeah. And when does boarding start? well, as I said, they are boarding early. It's normally about 8, half 8, but you could be on the ship by 8 o'clock, 8:15. That's excellent. Alright? That's excellent. And when the girl comes, I'll give in your particulars. I'll bring the ticket down to you, so don't start panicking. No. Alright? You'll get the We'll ticket. keep calm. Okay? Yeah. No problem. Thank you. Anyway. Great. Det är ju bättre besked än sist försökte åka med en båt. Ja. Nej men... Finns det någon irländare som inte skämtar? Jag tror inte det. Det vill leverera våra biljetter ut. Det är jättetätt. Kaffe nu, vad fint. Har du köpt den här kaffekokaren? Nej. Fan, så du tjatat så du vaknade. Vad vill du? Nej men jag har blommor istället. Ja, men kan inte äta. Den lever på Red Bull. Det är samma färg som Red Bull. Jag kallar den Red Bull-planta. Den slutar nu. Den är jättefin. Den ska se ut så här. Det är meningen. Kanske torka den redan. För den har nog inte överleva färden ut. Nej, vi får se. Men det var faktiskt lite tufft. De lastade tidigt. Det var ju positivt. Red Bull och blommor. Det är nog så.
Nu är igen lite vatten här. Annars dör du. Det misslyckades. Jag just kissat på mig. Jag borde spela på mina sätt. Spel på dig själv. Ja. Nya skinnsätt. Det blir hobbyverkstad bort i den sidan av bilen så fort vi står stilla. Han kan inte sitta still och vara lugn alltså. Blir du inte väldigt kissnödig? Ja, lite kissnödig. Men. Oops. Så. Blöta ner blommorna alldeles för mycket. Så, en vals. Jag har ett växthus. Vilket förstår vad jag pratar om. Det är mitt spa-växthus. Jag har lite plantor här nere som bara ska bli frö. Sprayag. Drack du rätt flaska? Det är mycket roligt. Ja, här sitter vi då kvar. Ska bara vänta då, vad är det, 45 minuter? Ja, något sånt. Jag är hungrig som fan. Vi tänkte att vi skulle stuckit in till Dublin och käkat innan vi tog oss hit. Så typ Anders fick se lite Dublin och skulle visa. För jag, då har vi varit här, ja. Men vi tittade på naturscener istället på norra Irland. Ja, det är så nytt för mig. Nordkusten. Det var i och för sig mäktigt. Det blir inget Dublin den här gången. Jag ska ta en bild på båten. Vi kör. Sen är det sådär med gamla bilar, va? Då krävs det lite serviceunderhåll under färden. Vi har redan fixat en icke-fungerande blinkers där framme och ett icke-fungerande bromsljus. Så att nu är det innerbelysningen vi är på. Men så länge det bara är lampor som pajar så är jag rätt glad. Fransk skit. Nej, vi får åka till dem lite grann till. Du gillar att hänga i backspegeln. Det är det till för. Jag har inte undrat. Nej, nu har ju inte kameran bakom oss längre. Sabbar ju inte vid. Nej. Det är bara en trafiksäkerhetsmässig fråga. Jag ser så jävla illa ändå. Det spelar ingen roll. Så är det. Ja, senaste uppdateringen. Det är inte det Isle of Man som vi har skrivit. Cool. Ja, det är det. Tre ben. Rätt. Man har inte smurfat mycket. Nej, men det har jag. Så jag lär få på öronen av Fredrik när jag kommer hem. Nej, inte mycket, men ofta. Kort, ofta. Vadå? Vad skulle Fredrik ge dig på öronen? Vet du vad det kostar? Nej, du menar Fredrik på jobbet, Fredrik? Den tänkte du på. Lisa Söderlund har kommenterat mitt foto. Jaså? Nu ska vi se. Ja, klart. Håkan Axelsson. Det är klart han gillar det. Fan, nu sitter han med avundsjuk. Härligt. Äntligen. Hämnd. Det var ofta han bjöd på whisky. Ja, det var det. Det var faktiskt så Håkan som började. Ja, så var det jag som åkte till destilleriet. Ja. Han ville ta ut mig och slå mig. Det är inte varmt där alltså. Nej. Det är gott. Så bra spel. Pellegoen. Pure Irish. What? Pure Irish Stillwater. Ja, killen på macken alltså när jag köpte olja.
Det var svårt att avgöra vilket språk han överhuvudtaget pratade. Herregud. Vilken rotvänska. Ja. Långt upp på Jylland. Men jag tror... Men alla irländare skämtar ju. Och vi vill till och med höra vad de säger. Så han drog någon sån här. När jag fick min motorolja så 2 liter. Sist han sa han så. 2 spoons in the morning. Jag kan inte härma honom, men 2 spoons in the morning. And you'll be fine. Fast det var inte lätt att höra. Nej. Du räknar inte med att din 60-70-årig gubbe på vischan liksom, när han säger någonting så är det skämt. Nej, irländare. Bara ta min kopp. Vad sa jag? Ja. Vad sa jag? Jag ska bara ta min... Ja, den är irländare. Jag ska bara ta min kopp, den rymde. Ja. Det är ju samma som Securitas-killen här då. Släppte in oss. Han ska också skämta. Och här sitter vi. Fortfarande. Klockan är 10:08. Vi väntar på ungefär 5 timmars båt. Nej. 8. Det måste ju vara. Nu vill jag sova på det. Ja, det måste vara 8 för att man ska slå. Det var tur att hon, mattanten på Bushmills servering, såg till att Gud fick en omgång hon räkte upp alltså. Ja, det var mastig mat. Hon var mån om att vi inte skulle gå hungriga därifrån och det gjorde vi inte. Så att, och det är jag rätt glad för nu. För nu är klockan 8 snart och vi har fortfarande inte ätit någonting. Du tog Farmers... Nej, vad heter det? Cottage pie. Cottage pie. Min var en... pie. Jag hade steak pie. Nej, jag hade traditional steak with Guinness pie. Ja. Men det roliga med cottage pie var det att det är ju typ köttfärsröra någonting med vad de kör med potatismos på. Och sen får man pommes frites till det. Det är en kolhydratsladdning som heter duga. Är det de kallar gay? Nej. Jag tänkte på det. Det här är andra färjan där vi inte har behövt uppge något referensnummer. Förra gången gissade de om jag var Anders Brandt. Den här gången frågade de bara efter namnet, hittade mig direkt och skickade in oss. Så jag kan inte mer än utgå från att det är väldigt ovanligt att folk bokar biljett på de här färgerna. Ja. Hur i hela fridens namn skulle hon annars kunnat gissa vem jag var? Nej, men det är ju skönt att det är en bekväm bil i alla fall. Det hjälper. Utmärkt, så. Ja, det är vi försökte spela spel här, ja. Men vi kom abrupt avbrutna här. Vi kom inte mycket längre än till reglerna. Nej. Nu ska vi se. Så, filmljus har pajat igen. Okej, det har rätt. Det är ingen bra håll nu. Get rid of it. It's irritating. Now that's a big boat. Igen. Men du, den rampen, den är lite bred, lite väl snäv och kör upp den. Den lutar väldigt. Nu är den igång igen. Han är servicechef. Jag får lägga mig i den då. Med mitten. Det är som en straffform. Vad är det för problem? Light. Se, han är bra. Men han är inte så. Så är
är det nu... Jaha, det var inte den båten vi skulle åka med. European Endeavour. Jag har tagit bild på fel båt. Det ligger en till, likadan. Och den hade den stora luckan i rumpan öppen. Och det är en stor lucka du. Men titta vad som står där. I'm in heaven. Guinness. 4 jättetankar med Guinness. I like. Det här kan bli en bra kväll du. Ja. Och vi ska upp på Vi ska upp däck. Ja. Eller, Det vad var är bara öppna fönstret så öppnar jag plugg. Gud, bada i öl. Så, då är markförgången. Okej du. Ja men den har vi ju förbättrat idag så vi har slipat ner vissa delar under bilen. Ja, gick ju oväntat bra. Öl. Det är som man ska in och vända i alla båtar. Vad är det? Snacka om punktmarkerade fartyg under golvet. Ja. Vad fan, sluta! Hade bilen varit lite lägre så hade du fan slitit av ett och annat med dem. De ser Så rätt som- bestämda ut. Så som sån sjö... Vad fan heter de? Sjö... Nej, ja. Vad heter de? Sjötulpaner? Ja, Eller, just det. Fast det något står... sånt. Hello. Thanks. Ja, thanks. Släcka ljuset. Ja. Goodie. Så. Så jo, ja. Nu ska vi se här. Vi Jag får den. En liten kabin. 803 var kabin. Du, alltså, vad gör vi nu? Vi kan inte asa med oss allt. Nej. Det är filmer vi behöver, men... Jag tänkte ta en ny tröja och nya fillingar. Stoppa dem i min svarta ryggsäck. Låta resten vara kvar. Ja, tänkte jag också. Nej, Tandborst och tankar. Ladda dem med din laptop. Nu är vi färdiga. Kan tändningen igen så kan jag kasta ut av trädgårdssnöret. Du kommer ha lärt dig det där lagom till vi kommer till Malmö. Hela tiden. Det kommer en sån här igen. Fan jag är nöjd med dem alltså. Det fick fart på dem. Det här är som fraktfärja. Jag har ingen aning om. Det var något... Norman Trader är det. Något, vad man kan säga, robustare än den vi åkte med förra gången. Jag vet fortfarande var fan vi ska ta vägen. Jo, det är ingen fara. Vi får gå in någonstans här. Vi följer han båtexperten här. Vi är ute i däck 8. Va? Vi är ute i däck 8. Control area. Vad säger du? Vi behöver springa. Vi ska gå här ut. Jag kan säga antalet ledtrådar är få. Får på det hållet då. Nej, jag tror att det är crew. Ja men crew accommodation är det. Nu ska vi gå ner. Den tror jag vi tog. Vi väntar, jag förstår ingenting. Jag är van med sådana civiliserade färger. Vad säger du vad du har däck? Battery locker. Crew accommodation. Det står kod för det. Så det är Nej, men det fattar jag inte att vi ska vara där. lönenkod. Ja, bra. Okej. Vi går ner.
Reception! Jäkla schysst hotell här. Ja, nu verkar vi då ha hittat rätt. Det här...